Pride-parad. Äntligen. Det är ett stort engagemang. Många pratar om Karlskoga som en stad som utvecklas industriellt. Men vi utvecklas också socialt. Det här är för alla. Alla som stöttar. För rättigheten. Liksom. Och inte bara rättigheten att få älska vem man vill. Utan det handlar lika mycket om att få vara den man är. Det är liksom vardagen för så många. De ska få vara stolta över det. Jag tycker det här är fantastiskt. Vi måste ju bara fortsätta. Ja, det är en kanonfest här, här i Karlskoga. Tack så jättemycket för att ni är här och firar tillsammans med... Woo!